du sitter ju nere på backen nästan och kör över ett äpple så känner ju det i rumpan. I Amerika så kallades den ju lite elakt för Lotus El Camino. Läget? Ja, det är bra. Hej Jakob. Hej Douglas. Ja, vad har du för roligt att visa oss? Vi har en Lotus Europa här. Fast inte en vanlig Lotus Europa utan en Els Lotus Europa. En Els? En Els, ja. Härifrån är den ju jävligt snygg. Alltså designen på den. Står man bakifrån så blir bakarna lite för dominerande på något sätt. Den ser ut som en sko nästan. Ja. Jag tänkte på det när jag kom hit. Den här är jättefin, men gud vad låg den är. Hur lång är du? 1,75. Ja, men du är väl lika långa. Kan inte du bara ställa dig bredvid bilen så får man se hur liten den är? För att... Alltså det går ju till midjan till dig. Ja. Det är ingen pensionärsbil det här. Nej, många pensionärer säljer ju de här. Antingen så står de i ett garage och blir aldrig klara för någon renovering. Eller så är det någon pensionär som aldrig kan... komma i och ur den där bilen sen. Nej, så är det. Det står i pappen att det är en 68, men det stämmer inte för den är högerstyrd och såld i England och de såldes inte för 1969 i England. Men vad hade Lotus för modeller just den här tiden? Alltså, Lotus Elan. Elan. Det var därför man inte sålde Lotus Europa i England från början. Man ville inte konkurrera med Elanen då. Så de första 3 åren så sålde man den bara i Europa så att säga. Började i Frankrike då och sen så Schweiz och sen så kom det till Sverige och de övriga länderna då. Så 69 kom den till England. Många vet ju inte vad det är för någon bil här i Sverige men det gör man ju i England då. Men varför kallas den Els? Jo, det var en återförsäljare som tyckte att de här 78 hästkrafterna skulle man kunna ha lite extra i den här bilen för chassit och luftmotståndet. Det är ju en riktig race om man säger. Mm. Chassit är ju en formelbil var på 60-talet då. Det är ju en lätt bil, 680 kilo. Jag tänkte säga att den här kan inte väga många kilo. Nej, det är ju glasfiber då. Väldigt tunn glasfiber. Till exempel när jag har varit och jobbat i julhusen här och haft en mekalampa där, då lyser det igenom. Så är man här inne så är det som, det ser ut som inrörat ungefär. Det är som ett T här fram då mellan framhjulen och sen går det bara en mittram och sen blir det ett Y här bak och där har man stoppat i motorn. Så att det finns ju ingen metall eller någonting här, inga stötupptagande zoner. Det är bara glasfiber rakt av? Alltihopa. Bilen i sig är ju gjuten i 2 stycken. Det är ju den här överdelen och sen så är det ju en bottenplatta här då, och den är ju nitad här då. Så det är ju ingen bil man vill krocka i den här. Nej, det kan jag förstå. Men om vi backar bandet igen. Lotus brukar ju vara grön. Ja. De har ju typ en egen grön färg. Ja. Ja, det är ju en liten speciell färgkombination på den här för att det är ju en Els. Den heter ju Bahamas Yellow då, Lotus gula färg. Då gjorde man bilen gul, mattsvart tak, den här sidewinder kallar de ju det för, svarta backspeglar, svart motorlucka där bak. Och sen hade man en del andra uppgraderingar på den då. Els var ju återförsäljaren då och då satte de på den här skylten. Och Els Europa, de som var målade och hade alla options, de fick det här märket också då. Så i grund och botten så är det egentligen bara en Lotus som de tog och som gjorde de sina förfiningar på. Så kallar man den Els bara. Ja. Lite grann som AMG eller... Ja, en bilförädlare var de ju då. Vad är det här? Det här är försäljningsbroschyren då för Els Europa. Här har vi ju Mr. Robert Els själv och här står det då de olika options som man kunde få då. Els gjorde 20 bilar som hade alla options och sen så bjöd man in Colin Chapman och så skulle man ha ett event hos den här återförsäljaren. Men den dagen eventet var så öppnade sig himlen alltså, det regnade så att det här eventet blev ingen succé, kom inget folk dit och man kunde inte lansera bilen då.
Och J.A. Els blev förbannad på Colin Chapman, för han stod inte för några pengar alls för den här förlusten de hade gjort. Så han slutade sälja Lotusbilar efter detta. Oj då. Jag tycker den ser ut lite grann som en Saab Sonett om man tittar framifrån med lyserna. Ja. S1-erna hade ju inga lysen här eller blinkers där, utan de satt på sidan. Det här var en S2. S2. Ja, det finns ju nu alltså versioner. Det är ju S1, S2 och sen så kom det 54. Eller den är ju en 54. 65 och så 71, då är de ju twin cam motorerna. Så här många nycklar behöver man för att ta sig runt i en Lotus Europa. Det är ju dubbla tankar, två nycklar där. En nyckel för fronten och en för bagageluckan. Och så två nycklar för dörrarna och en startnyckel. Så vi ska se vad som finns här fram. Jag kan tänka mig reservhjul. Jajamän. Och kylar också, va? Ja, kylan sitter ju i höger hjulhus här. Så luften går in under och kommer ut i höger hjulhus. Elsmodifieringen ser man två grejer här fram också. Det är ett Maserati kompressorhorn. Och sen så finns det en bromsservo i vänster hjulhus där. Det var speciellt för Elsbilarna också. Och de här svarta backspeglarna, bonnet catchen som de säger där, också Els. Man ser inte mycket i dem. Och man ser inte mycket i backspegeln och man ser inte mycket ut här. Så man har stoppat på den här. Fast jag ser ju bara vägrenen i den här. I England så såg man ju medtrafikanter, men jag ser ju bara vägrenen. Det är ju en Renault-motor i de här första Lotus-Europorna då. Den där kan vi nog skrämma ur lite mer effekter. Så han stoppar in lite andra delar i motorn och fick ju 100 hästkrafter då. 100 hästar? Ja. De ligger ju här faktiskt, de här delarna. En motoruppgradering då, så man fick de här 100 hästarna. Och då var det ju den här ventilkåpan, Weber 45an där. Och den här speciella insugningen för Webern och en vassare kam. Då fick man ju 100 hästkrafter, så det var ju ganska populärt att stoppa i sin bil då. Då är min nästa fråga så här, om det ligger en Elsmotor här på marken, vad sitter det i då? Jo, något som många Lotus Europaägare suktar efter, det sitter en Arne Berg-motor i. För han har slutat att göra motorer, han är ju över 90 år. Men jag åkte till honom i Flen och då hade han ett tips på en motor som han hade byggt. Och då var det en Lotus Europaägare som hade en, han hade två motorer då och en över. Och då fick jag bli vid den motorn. Arne Berg Racing. Då har vi ju en utav 16 stycken sålda Renault 16 TX-motorer här. De såldes bara 16 stycken till Sverige. Arne Berg har Godini-grejer inuti. Modifierad tändkurva, större ventiler, dubbla Delotto 45, lättade vippar, modifierade förbränningsrum. Så ur den här motorn ska det vara 170 hästar nu då. Och den varvar 8000 varv. 170 hästar på en bil från 60-talet, det är mycket alltså. Ja, och 680 kilo. Det var ju så, Renault 16 var ju en framhjulsdriven bil. Så växellådan låg ju framför motorn. Det var nästan som en mittmotor, tror jag man kallade Renault 16. Så Colin Chapman, han letade ju upp en motor då som var modern. Renault 16 kom ju 1966 då, i aluminium som skulle vara lätt då. Och så vände man på hela paketet 180 grader. I och med att man vände alltihopa så hade du fyra växlar bakåt och en framåt. Så man har vänt på kronhjulet där då och lite andra sådana. Så den är ju rolig att ha i den här lätta bilen. Men många vill ju att jag ska stoppa i Elsmotorn i och med att det är en Elsbil då. Så det får väl bli den motorn till slut. Men det sitter skivor runt om på den här eller? Nej, bara fram. Bara fram? Trumbromsar bak. Ja, de är faktiskt inte Lotus original. Det satt ett svart nät, Lotus original. De här
såg jag på ett lotusforum att det var en kille i Kanada som gjorde dem. Och då blev jag så förtjust i dem så att sådana måste jag ha. Det var faktiskt så här, Douglas, att när jag köpte denna bilen och vi skulle köra hem den så hade jag fått tipset att tyngden finns här bak. Du ska ha den baklänges upp på flaket. Och när jag körde, kom ut på E6:an utanför Lund, så small det till och då blev det så att låset lossnade i motorluckan. Den flög upp. Aj, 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 aj. Bröts här över taket och slog i framrutan så att vi slog sönder framrutan. Och de här näten, de flög ju över hela E6:an. Oh. Så jag vill inte springa där mellan filerna och ta reda på de näten. Så då fick det bli de här. Den var avbruten här emellan. Usch, jobbigt. Så han plastade alltihopa och försäkringsbolaget betalade ju allting så att det gick ju bra. Har du alltid velat ha haft en sån här bil eller? Ja, det var så här. Jag är en liten sladdis. En av min systers killa var en motornörd och ingen på min sida i släkten är speciellt bilintresserad utan men jag blev tokig i den här killen för han kom i Opel Kadett Rally och han hade Opel Manta och Land Rover och så hade han en liten modell av en Lotus Europa och den tyckte jag var så otroligt fräck. Designen och just det här mittmotor, det visste jag inte vad det var så speciellt när jag var liten, men det är en väldigt speciell bil. Den här bilen hittade jag på tredje försöket, det var den tredje bilen jag var tittade på. Bilen var ju helt gul då alltså, den hade inte det här svarta älstaket. Nej. Och då har jag läst om äls och så kom jag ner så ser jag en bil med det här insuget på sidan. Men jag såg det här och det är ju ingenting som vanliga Lotus Europa har. Så jag blev lite misstänksam. Och sen gick jag fram och tittade på rutan här. Då stod det UNG 121G. Men UNG, det här är ett engelskt registreringsnummer, ja, va? Ja. Jag sa att jag tar nog bilen men jag ska hem och prata först. Och då hade jag en tidning hemma som handlade om Els och deras ombyggnader. Och då såg jag ju att registreringsnumret var ju UNG 121G. Då var det ju den bilen som hade kommit till Sverige då. Och då åkte jag ner och slog till. För jag visste att det här är inte många sådana här chanser får man inte. Och när var det? Detta var 2007. När jag försökte få fram bilens historia i England då. Jag visste att bilen var såld av Paul Matty till två killar från Sverige då. Då var jag inne och på hans forum och skrev då att var det någon som kände till den här bilen? Och då var det en kille som hette Gary som sa att ja, jag har haft en sån där bil en gång i tiden. Och sen köpte jag en bok och då var ju min bil där, förmodar jag, för den ser ju den här lilla backspegeln och det. Och Gary Edmonds har ju sitt namn här. Så jag letade upp Gary Edmonds i England och ringde till honom. Och det stämde ju att han hade köpt den utav Els och sålt den till Paul Matty. Och Paul Matty hade sålt den till två killar från Sverige som jag har träffat. Och då fick jag original engelska nummerskyltan utav dem. Och de är ju medlemmar i Lotusklubben då också. Men motorn har ju försvunnit någonstans på vägen. Men Els-prylarna finns ju i garaget. Vet man hur många det finns i Sverige? Det gjordes, om du tar alla modellerna, S1, S2, Twin Cam-modellerna då, så gjordes det 9000. Jag tror inte det finns många kvar. I Sverige kanske det finns ett hundratal. Mer tror jag inte. Lotus ska ju vara så lätta som möjligt. Men här har man stoppat in en elhiss i varje dörr som väger 7 kilo. Så jag vet inte hur man tänkte där. Och sen är det då högerstyrd, eftersom den är engelsk såklart. Och det är ju lite speciellt att köra i och med att det är så dålig sikt då. Men annars är det ingen problem att köra högerstyrda bilar. Men köra om en Golf som är som en SUV då, när du inte vet vad som finns där borta, det gör man inte utan det. Man kör lugnt med de här. Ja, här finns ju ingen kardan. Utan här går ju rören ifrån kylan. Och det finns ett hål här under där du får justera
handbromsen också och växellänkaget. Så att man får inte ha mycket muskler på armarna, utan du måste komma ner i det här hålet och gräva fram och tillbaka. Och sen får man göra lite specialverktyg, för annars kommer man inte åt. Alltså. Ringnycklar som kapas och allt möjligt. Ja, härligt växelspak, väldigt kort. Och ja, och lite patina som är populärt nu. Men det var fyrväxlad låda, säger du? Ja, men det finns femväxlad också. Twinkia-modellerna hade femväxlad. Och den är ju guldvärd om man kan få tag i en femväxlad. Den betingar ganska höga priser, de där. Väldigt liten ratt. Ja, du vet, har du större ratt här så får du inte handen mellan ratten och rutan. Detta är ju ingen originalratt heller då, utan den har jag satt dit. Annars är det en läderratt då, som är Lotus. Och sen askkopp såklart. Det är ju lite så när man ska köpa grejer till Lotus, att ofta sitter det ju andra bilar. Så det här är ju från en Ford Zodiac, eller C4 också. Man gjorde ju inga egna grejer så att säga, för det kostar för mycket, utan man tog från andra bilar. Det här är ju typisk. Min pappa hade en Morris Marina på 70-talet, det är samma. Men det var härliga bälten. Ja, de är inte lätta att få tag i. Det är originalbältena. Egentligen många går ju utan bälten, men de här fick jag tag på eBay. De är inte ställbara, de här stolarna. Det är ju omöjligt. Jo, det går faktiskt att flytta dem ett hack. Ett hack, ja. Ja. Nu så. Oj, där ser man. Besiktningsgubbarna brukar ju säga det alltid. Går det inte att flytta sätet längre tillbaka? Och du vet, de kommer in med sina stålhätteskor här med 45. Då trycker de ju på alla tre pedalerna med en gång. Så det brukar vara att de får ta av sig skorna och köra barfota. Vad säger du? Ska vi ta en åktur? Ja, vi kan väl se om vi får igång Renault-spisen. Passa bilen, alltså, hostar du till så är det ju på andra sidan vägen, alltså. Det är så känsligt allting. Plus att du sitter ju väldigt lågt. Alla andra bilar är ju suvar. Ja. Sen är det ju en bekväm bil, fast man blir lite varm. Och man blir lite uttittad. Folk har ju aldrig sett en sån här bil innan man kommer ut. Får ta upp lite värme i motorn först innan vi kan varva. Ja. Men den har ganska högt motorljud, eller är det bara nu när den är lite kall, eller? Ja, den låter ganska mycket. Den får man ju köra ifrån motorljudet. Ja. Det är ju den där lilla. Det är ju bara en tunn glasfibervägg mellan oss och motorn här. Ja, den är ju pigg. Ja, den varvar ju 8000 varv. Jag har lite problem med varvräknaren här, för den elektriska bensinpumpen stör. Så den, när den pumpar mycket bensin så hoppar nålen upp och ner. Så jag ser inte direkt hur mycket varv det är på motorn. Men ligger man i 90 eller 110 så är det runt 3000 varv. Så då, det är inte så surrigt ändå. Ja, det enda jag tycker är läskigt, det är ju liksom att det är bara glasfiberkaross mer eller mindre. Så åker man av vägen så är det godnatt. Ja. Ser ju inte oss.
bilen här då? Nej. Nu känner jag ju här, den vägen är ju väldigt spårig. Du vet, du känner ju minsta löv du kör över nästan. Sen är det ju känslor då, för hur du sätter stötdämparna och lufttryck och hjulvinklar och allting. Det är ju väldigt känsligt. Jag har läst olika artiklar när de har varit ute och kört i Europa och den har varit nästan okörbar. Och då är det bara att man har för lite luft i något däck och för mycket i något annat, så är den helt livsfarlig att köra nästan. Den är väldigt känslig. Den fungerar faktiskt. Det var det enda. Jag var besiktigare nu. Den blev ju som vanligt en perfekt besiktning utan någonting att klanka ner på. Och det var i stort sett vindrutetorkan var nog det enda han testade. För de blir så till sig, de här gubbarna, när man kommer dit med en sån här bil. De rycker lite i hjulen och sen så ska vi köra en runda nu, säger de. Och då gör man det. Och så sa han, är det här vindrutetorkan? Ja, det är det, sa jag. Ja, den fungerar, sa han. Och sen körde vi tillbaka så var den besiktningen klar. Fall framtid nu då. Du, vilken fantastisk bil. Men du fick blodad tand. Ja, oja. Ja, blir kanske en Lotus framöver då. Ja, vem vet? Vem vet? Det är ju inte ofta man ser dem till salu bara. Tusen tack för att du tog dig tid att visa upp bilen. Uppskattas verkligen. På återseende. Ja, hej. Hej bara. Hej då.